Garden Aquatica, det är ett familjeföretag. Vi håller till i Haninge söder om Stockholm. Vi jobbar både med inomhusmiljöer och utomhusmiljöer. Vi är 8 stycken i företaget. Alla har jobbat i många år med att bygga dammar, renovera fontäner. Vi är på kurser i Tyskland, vi är på kurser nere i Holland. Vi kan praktiskt jobba med det här. Vi jobbar med ett tyskt fabrikat när det gäller vattenteknik, Oase. För att få jobba med det så måste du vara det vi kallar för fackhandel. Du kan inte köpa Oases produkter på en byggkedja. Man kommer till de företag som har utbildning för de här produkterna. Det är världens bästa pumpar, världens bästa filter. De är fantastiskt bra, de sakerna. Våra kunder består dels av privata personer som vill ha hjälp i sin trädgård, men även då offentliga kunder. Alltså byggföretag, arkitekter, entreprenörer. Det sker en stark trend idag mot att man installerar fontäner. Alltså vatten som leker och spelar, färger, former. Och vi har till och med färgat vatten. Vi säljer ett färgmedel, så att säga, ett pigment. Som dessutom är väldigt bra för att ta bort alger. Så att det har dubbla effekter. Det är både härligt att titta på, det gör nytta för vattnet. Det vi har sett under åren är också då att de här gröna taken, sedumtaken, ökar enormt mycket intresse för. Flera fler frågar om dem och vi har nu då en bra leverantör på våra sedumtak. Vackra, lättskötta, oerhört miljövänliga.